Allergi mot nötter, viktiga ord. Allergi, en överkänslig reaktion i kroppen mot specifika ämnen, såsom proteiner i nötter, som kan vara farligt och leda till olika symptom och reaktioner. Immunsystem, kroppens försvarssystem som bekämpar infektioner och sjukdomar. Vid allergi mot nötter överreagerar immunsystemet och tror att nöten är farlig, vilket resulterar i allergiska reaktioner. Anafylaxi, en allvarlig och potentiellt livshotande allergisk reaktion som kan inträffa efter exponering för allergenet, i det här fallet nötter. Symptom kan inkludera andningssvårigheter, svullnad i ansikte och svalg, lågt blodtryck och medvetande förlust. Allergen, ett ämne som kan orsaka en allergisk reaktion hos personer med allergi mot nötter. I detta fall kan proteiner i nötter vara allergenet. Symptom, olika tecken eller reaktioner som kan uppstå vid allergi mot nötter. Dessa kan variera från milda till allvarliga och kan inkludera klåda, utslag, nästäppa, hosta, illamående, kräkningar och i värsta fall anafylaxi. Epipen, en injektionspenna som innehåller adrenalin och används i akuta situationer för att behandla anafylaxi. Personer med nötallergi kan behöva ha en Epipen med sig för att snabbt kunna behandla en allergisk reaktion. Korsallergi, en reaktion där immunsystemet reagerar på liknande proteiner i olika livsmedel. Personer med allergi mot nötter kan vara mer benägna att ha korsallergi mot andra nötter eller frön, till exempel mandel eller sesamfrön. Utmaningstest, ett test som används för att diagnostisera allergi mot nötter. Det innebär att personen får små mängder av nötter under övervakning av medicinskt utbildad personal för att observera eventuella allergiska reaktioner. Livsmedelsmärkning, information på livsmedelsförpackningar som indikerar om produkten kan innehålla nötter eller spår av nötter. Det är viktigt för personer med nötallergi att läsa noggrant och undvika produkter som kan vara farliga för dem. Användningen av nötter i livsmedel. Nötter används i många livsmedel, inklusive bakverk, godis, choklad, såser och dressingar. Personer med nötallergi måste vara medvetna om vilka livsmedel som kan innehålla nötter för att undvika oavsiktlig exponering. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!